Så det är liksom inte en liten undanskymd gestalt av att, som dyker upp liksom. Jag läste någonstans att jag tror att CNN och Time, de har redan förberett det här liksom, omslagsbilden på Time Magazine. Det finns Jesus som har kommit tillbaka. Det är så färdigt att det ska bli så. Så det finns redan en förlaga till det som ligger redo att trycka. Det var att du har missat själva grejen. Det kommer inte vara så att man kanske får chansen att trycka upp den där tidningen. Man har förberett det i alla fall. Det är en så skriven sak liksom att vi har sagt det, det kommer att bli så. Och det, men det kommer inte vara en detalj bland andra som man då kan se en vecka som är huvudsak och sen oj då, nu är tiden. Nu är det andra saker som tar upp tiden. Utan när Jesus kommer tillbaka då avslutas historien. Alla döda kommer att uppstå. Alla kommer att möta honom. En del till evig salighet och en del till evig dom. Men alla kommer att möta honom. Alla kommer att se Jesus sådan som han verkligen är, som han alltid har varit. Och hans ankomst betyder att Gud kommer att ge riket som han har bestämt av evighet till sitt eget folk. Så av evighet så har Fadern, Sonen och Anden, alltså treenigheten, längtat efter den här dagen. Så där, när domen har varit, så då går liksom berättelsen vidare i skriften och talar om bröllopsfesten. En del av oss har varit på ordentliga bröllopsfester, så vi vet att den kan pågå i många, många timmar. I det fall så pågår den ju flera dagar. Jag pratade med en man som berättade att han skulle gifta sig, som kom från helt annan kultur då än den europeiska. Han berättade om vad det krävs för att kunna gifta sig, som måste jobba i flera år för att få råd att kunna bjuda. I och med att det ska vara på två ställen dessutom, dels i Sverige då, dels i ett annat land, så behöver man då samla upp mycket pengar. För det är ju inte bara släkten och vännerna som kommer, utan hela byarna kommer och deltar gärna i ett par dagar. Och då måste man ha skapat en ordentlig kassa som man har råd att ge alla för denna fantastiska fest och måltid och musik och alltihopa. Men det är Bibelns bild på hur det ska bli den dagen Jesus kommer tillbaka. Vi kommer att gå in i en bröllopsfest. Hur länge den varar finns det ingen beskrivning av, eftersom tiden har upphört. Men den kommer att vara rejäl. Allting skapat kommer att vara där. Synligt och osynligt. Allting kommer att bekänna Gud Fadern till att Jesus Kristus är här. Man kan bara föreställa sig liksom måltiden. Jesus säger att då kommer jag dricka igen tillsammans med er av vinet, det himmelska vinet. Och det är klart, då finns det förstås också måltider på något sätt. Hur nu det ska tänkas. Men färgerna, rikedomen, musiken, skapandet och hela universum, allt kommer att vara, allt till Guds ära och till våran glädje. Och sen övergår det till evigheten tillsammans med Gud. Ja, när Bibeln talar om det så säger han, det här blir det verkliga livet, det goda livet. Och jag vet inte vilka föreställningar människor genom tiden har gjort, men man kan ibland hitta den här bilden av att liksom, det där blir det tråkiga livet. Det kommer sitta och spela harper och det kommer bli jättetråkigt. Men liksom, hela Nya Testamentet och Bibeln, förstås i helhets beskrivning av det här, är det mest fantastiska återstår. Det bästa kommer. Det att Jesus kommer tillbaka. Han kommer återställa det sådant Gud hade tänkt på all evighet. Och vi är välkomna in i. Förutsättningen för det livet är vad Jesus har gjort för oss människor. Han har dött i mitt ställe, i vårt ställe. Han har uppstått igen. Men, och ska jag säga, på den grunden är vi alla välkomna till en fullständig evighet tillsammans med Gud. Och när Paulus talar om det så säger han så här, som ni kanske såg i Första Thessalonikerbrevet kapitel 4, att vi ska trösta varandra. Vi ska för alltid få vara hos Herren, för alltid tillsammans med honom. Det här är den stora segern, det stora perspektivet. Göran Hägglund, han skriver om kyrkan, han funderar över den moral, den kallelse som kyrkan har fått, den
Så hur får man människor att leva i enlighet med den? Det är hans stora fråga. Och tro på den. Och så har han en del funderingar omkring det. Men det här är det stora perspektivet. Vi är köpta, vi är älskade. Vi svarar på våra livs djupaste frågor och mening. Och det förbereder oss för här i tiden och i all evighet. En total gemenskap med Gud. Det är värt allting. Och det är själva liksom det kristna perspektivet på vem Jesus är nu och vem han kommer att visa sig vara. Han kommer att visa sig vara Herre över allting. Vi kommer, som jag sa förut, att bekänna Gud, Fadern till ära, att Jesus Kristus är här. Trösta varandra med de orden nu. Men den veckan när vi var då på New Vine, så är det klart att det där perspektivet finns med. För alla som då har hållit på med att följa Jesus har förstås mött människor som har fått betala olika höga pris för sin kallelse, för sin tro. Och så är det också med de här församlingarna då i Indien till exempel. Vad är det värt det? Ja. Jag satt på flyget ner till Indien faktiskt. För några veckor sedan när jag var där nere och pratade med en man som var från Sverige. Jag berättade för honom lite grann om mitt eget liv och vad vi håller på med och varför jag ska bli och så. Han tyckte det var jättespännande och sådär. Han jobbade med någon IT-grej med Kina och sådär. Så han funderade på lite sådana saker. Vi pratade om olika saker, men så bara nu berättade jag om kyrkan då i Kina, för jag berättade att det var väckelse där. Det pågår kanske världshistoriens största väckelse. Jaha, sa han, det hade han ju inte hört talas om när han jobbade i Kina, reste dit ganska ofta. Aldrig talas om det här. Ja, alltså det är ganska många människor som har kommit till tro. Så berättade jag för honom om en person som en gång för en massa år sedan satt hemma hos oss och berättade ganska nyligen utkommen i fängelse där han suttit 27 år i Kina. Och vad som hände i hans liv och vad som hände under tiden i fängelset och hur han hade efter 26 år efter att ha suttit i fängelse inte fått möta sin son som hans fru var havande med, deras enda barn, och som han inte fått möta under 26 år. Och därför att staten krävde honom att han skulle beskriva då vad som hände i hans församling och vad som hände i kyrkan. Det var faktiskt församlingen han pastor för. Och han sa, det kunde jag ju inte göra. Så han fick sitta i fängelse i 27 år. Och vi ställde frågan förstås, Lotta och jag. Liksom, hur var det? Det är ett oerhört pris att inte få se sin son. Förmodligen när det får det räknat att döda i fängelse. Och han svarar oss så här då. Ja, men jag är riktigt Lotta. Det var hans svar till Lotta och mig. För jag berättade det för mannen i flyget där. Och han, jaha, sa han. Och så berättade jag då hur jag liksom var dåligt utåt. Han fick ju faktiskt möta sin son här i jordelivet. Han visste ju att han fick möta en dam. Men han fick ju göra det. De flesta av hans vänner dog ju i fängelse. Och han var lyckligt åt det. Jaha. Ja, och så berättade jag för honom då hur den där mannen i flyget, hur han kom ut, hur han fick möta sin son. Hans fru kallade fram honom och liksom säger att det här är din son. Så får de mötas liksom på ett formellt sätt innan de lärde känna varandra. Det var lyckligt Lotta. Och istället för att möta sin församling och fick tillbaka kyrkan. Och han sa till oss att vi visste inte om det skulle komma 60 eller de 600 som var medlemmar då för 27 år sedan. Vad som har hänt med dem. Liksom, har de överlevt tron under förföljelsen? Och när de möts första söndagen och ordet har gått ut i bygden att nu är pastor så och så tillbaka. Och nu ska han predika på söndag i kyrkan som då faktiskt försöker få tillbaka. Jag har ingen aning om hur många som ska komma för första söndagen. Så kommer det 6000 människor. Ja. Och då säger mannen i flygstolen till mig så här. Hans, vem har en tro som gör att man är beredd att betala så mycket för sin tros skull? Det var hans fråga. Ja, säger jag. Den här mannen har det. Och jag vill tro att jag har det också. Det är vad det betyder att tro att följa Jesus. Men det är i hoppet om de deras uppståndelse. Och det är hoppet om att det är värt att stå upp för sin tros skull. För det som är sant och det som är rätt. Som man ger sitt liv.
Amen. Ska vi be tillsammans?